Hej, jag heter Thomas och jag tänkte visa er hur man pocherar ägg. Det är superlätt, men många tror att det är supersvårt. Men jag har ett litet knep som kommer hjälpa er på vägen. I skålen här så har ni lite ättika som är utspött med vatten. Börja med att knäcka i ägget i ättikan. Så låter vi det ligga där ungefär en minut så att det skapas en hinna runt ägget. När ägget har fått en liten ljus hinna runt sig så skyller vi upp vattnet. Rör runt med en liten slev. Så vi skapar en liten virvel. Lägger i ägget. Bromsar lite grann. Och sen så sänker vi värmen på plattan. Så när ägget har varit i ungefär 4 minuter så lyfter vi upp det. Känner på det. Perfekt. När jag pocherar ägg så brukar jag servera det i någon form av liksom äggsbenedikt. Tycker jag är superhärligt. Så här har vi lite smörstekt bröd. Ska toppa det med lite spenat. Som bara är sorterad i lite olivolja. Sen har vi lite rökt kallrökt lax. Pocherade ägget och sen så ska vi avsluta med en liten hollandaisesås.